Reminder, this video is made using the Swedish and Norwegian language, so please turn on your subtitles. Det her den norske ambassadøren, og det her jeg. Jeg tror at du undrer hvor jeg havner i denne situasjonen. Det er ditt navn, Max. Og hva heter du? Og reiser til Norge. Jeg lærte språket der. Jeg studerte. Jeg kan snakke en lille lås. Velkommen til Det Norske Café. Få med meg når vi lærer oss dette språk og prater med mange år, medan jeg taler helt på svensk. Så, de sa ja, vi kan drenke. Och efter de gav oss en slumpmässig ord. Det kan antingen vara på engelska eller norska. Och sen, du ska hitta den person som är ekvivalenten till det ord de gav dig. Men jag har ett problem. Jag vet inte betydelsen av ordet de gav mig. Jag har en blomst, men jag vet inte vad du ska säga. Blomst, vad betyder det? Det finns en spelare i Sverige landslag, i damlandslaget, som har blompit. Det är framverkiga blom, men det finns ingen blomst på svenska. Ja, det ska jag ta på. Eftersom jag är inte säker på om det är en blomma, jag frågade en svensk, förlåt, en norsk person. Can you help me with this blomst? In Swedish, it's blomma. It's like, blom is like flower. Yes, exactly. Blomma. Men bloms är många, eller? Single. Så en bloms, en blomma, en blom. En plural? What is plural? A blomster. Blomster. Ja, yeah, so you add the ER. Okay, thank you. That's my the first Norwegian word that I did. Eftersom jag redan vet vad det betyder, det är dags att hitta den person som är blomma. So you have a match now, right? No. You don't have a match. What's this match? Flower. Okay. 15 minutes later. Man. Jag kan inte hitta någon med ordet blomst, så de ändrar mitt ord till ett annat. Säng! You don't use the A with the double dot. No, we have the A and E mixed together. It also means A. Ah, but you don't have the A. Sorry, sorry. But not the word for bed. Because, yeah, in Swedish, same. Oh, it's the same. Yeah. Oh, nice. Och äntligen, jag har redan hittat min partner. Hello. I mean, Norwegian. No, I can count. Okay, you can count. I slutet av video kommer vi att ta en norsk konversationsövning, så glöm inte att kolla på det. Innan vi fortsätter evenemanget, får jag möjlighet att prata med ambassadören. Jag förstår svensk. Ah, ja. Förstår du svensk? Ja, ja, jag förstår svenska. Så vi får se om jag kan förstå också norska. Har du bott i Sverige? Nej, aldrig. Jag har bott aldrig i Sverige. Det är bara... Men då har du lärt svensk? Ja, jag har lärt svensk här i Filippinerna. Jag har lärt mig svensk. Varför? Ja. Har du lärt svensk? Med internet, jag använder internet. Du har lärt dig internet? Ja. Men idag, ni pratar idag. Nu, just nu på norska. Ja. Vi pratar. Men vi kan förstå varandra. Ja, norsk, svensk. Ja. Så här, vi är norsk och svensk. Ja, det är sant. Broderfolk, så vi är väldigt tätt. Ja. Så det är en samma språkfamilj. Så vi kan förstå varandra. Och vi kan också förstå danska. Ja, ja danska. Dansk, svensk, danska var bra. Ja, och syster. Så, ja. Men just nu pratar på norska, det är norska som pratar. Och du förstår. Ja, varför ni kan förstå mig? Ja. Ja, men alltså, vi får se, vad är skillnaderna mellan dem? För att det finns likheterna mellan norska och svenska. Vad är skillnaderna? Skillnaderna är forskjelliga. Svensk, skillnad. Ja. Norsk, forskjell. Ah, forskjell, det är inte skillnad. Vill skillnad. Ja. Ja, ibland det talas om skillnad, ibland det skillnad. Ja. Det beror på platsen. Men så det är mer det att det är lite ord. Lite ord. Som annorlunda. Ja. Men svenska och norska, vi synger begge. Ja. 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 Jag syns det är enklare att förstå svensk än dansk. Sen om dansk skrifter. Ja, ja, ja. Är väldigt lite norsk. Ja, de pratar också så snabbt. Ja. Det finns en kamp i Sverige.
at danska na prata så snabbt. Yeah. Vi kan forstå inte. Yeah. Men vi har kisko. Yeah. Så, ja, tack så mycket. Ja, hej. Ja, det hör jag. För att vara ärlig, förstår jag inte allt vad ambassadören sa. Kanske bara 80%, men jag förstår fortfarande sammanhanget. Hur som helst, låt oss fortsätta med evenemanget eftersom de bad oss att ha en frågesport. Så vi kan spela lite trivia. Så vad är kapital av Norge? Det är inte Helsinki, det är Finland, det ligger i Finland tycker jag. Det är Oslo. Currency of Norway. Nej, euro. I Sverige vi använder euro, men Norge handel av European Union. Ja, så är det sant. Demokratisk republik. Ja, men jag vet inte. National beach. Wow, false. What is Gravlax? I think it's... Is it great? Because... Min bjuder oss på den här evenemang, så... Kanske det är minst eller någonting, tycker jag. Läder som... Det låter som heter läder. Trollstång, så stång är stånga. Ja, jag är säker att det är det. Så dish of Norway. Praktiskt på att fixa några jasmin. Trondheim. Ja, jag vet, det är bara... Jag gissar bara. Eftersom jag inte svarade rätt på många frågor antar jag att jag verkligen inte vet så mycket om Norge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I den här aktivitet lärde de oss grundläggande norska introduktioner. Va? Innan vi fortsätter, lär oss få oss lära känna den här damen. Att ta reda på varför han talar norska så bra. Visst, jag heter... Jag heter Kristi. Så du levde där i Norge? Jag bodde i Norge i 8 år. Alltså du studerade där? Så. Jag studerade i Norge. Jag jobbar i en växlingskontor, va? Varför har du valt norska? Eller Norge? Varför jag var i Norge? Jag får den andra länder som jag... Jag har en tante min. Ja. Både i Norge och kusine. Så de inviterade mig. Og reise til Norge. Jeg lærte språket der. Jeg studerte. Etter jeg har vært på skole, jeg fikk en jobb der. Ah, så du jobber i det også. Etter du har fått din diploma. Ja, det gjør jeg. Ah, om jeg lysner på deg, jeg kan lysne på din aksel. Nei, det er bare det jeg lærte. Det går bare. Det går. Ah, jeg vet ikke. Jeg bare lærte det på skole da. Fordi jeg bodde i Oslo, og da lærte jeg språket der. Og så gjennom venner også. Imiterat sin accent. Hvor de pratar. Kanskje det. Fordi min lærer pratar på sånn accent. Og ja, tror det. Hvor mange tid behøvde du? Kanskje etter et ord jeg kan snakke litt, ikke flytende norsk, men jeg kan prate som en 7 år gammel barn. Ja, det tross. Det förändras. Yeah. Om du pratar på norska. Ja, om du pratar på norska. Det tross är lite högt. Men om du pratar på portugalska, det är lite sånt här. Yeah. Nu när du känner till hennes bakgrund, låt oss nu lära oss några norska hälsningar. I will ask a question and you can answer. Okay, yeah. Right? Vad heter du? Jag heter Aljon. Okej. Okay. Hyggligt. Ja. Hyggligt att möta dig. Ja. Hyggligt att möta dig. Ah, ja, glad för dig. Jag är jättelycklig att jag förstår dig. Låt mig presentera den här mannen som också vet mycket om norsk kultur och språk. Han kommer att hjälpa mig mycket i dagens aktiviteter. Och det är inte allt. Han kan också prata olika språk. Så vi är här med min kompis. Hej, jag heter Dave. Jag kan snacka en lilla tos. Jag lyssnade på din konversation. Och jag kan prata på olika språk.
Jeg er bare forvånet der at du anvender et annet ord for å prate. Jeg snakker japansk, koreansk, mandarin, okken, indonesien og tysk. Jeg vet om engelsk lærer i Japan. For hun underviser det på japansk. Japansk, ja. I Japan. Du kan lese kanji bare. Ja, jeg kan lese kanji, hiragana. Kjenner jeg går vi inn i grupper for flere aktiviteter. Den første er så her. De kommer å gi oss et slumpmessig år. Og sedan under det er fire bilder. Vi skal berette hvilken bild som presenterer året. Vi måste översätta vad skrivna. Efter att det ordet nämns kommer jag ihåg hur jag lärde mig det ordet exakt. Den här orden som vi har sagt, det finns en lag som jag gillar mest av allt som är det som. Kan göra en säng av rosor. Hun. Hun. Sedan ber de oss en representant at gi våre svar. You're wrong, you're the most knowledgeable. Good luck! Og sen gav de oss et spill der vi måste identifiera den annorlunda. Yeah, they are fruits, right? Lite se rosa skrivet. Det rosa, jeg vet ikke hva det rosa. Bussen på skikkel, bil. Et fly. Bil. Ah, du må ha med det rosa is. Sok, hat, hjorta. Hjorta is like shirt, right? Ball. Oh, it's ball, yeah. Yes, rød, grøn, rosa. Ja, det var det. Det er jente, mann, kvinne, kvinne, moment, mann. Stegning er tonåringer, sikkert jeg, jeg vet ikke. Herskip. Men sommer, bassing, vinter, høst, bassing. Ja, bassing. Ikke bassing. Mør, enkel, rød, skrive, fette. What? Enkel, mør. Uncle, mother, og... Oh, uncle, fette. Oh, this. Ja, brød, skrive. Og sedan gikk dommerne plutselig til oss for å verifiere våre svar. Den fråga vi inte hade svarat på var den vi fick, så jag valde bara ett slumpmässigt år. Jag vet inte varför jag ens gick hit utan att känna till Norge, men det viktigaste är att lära sig av sina misstag. What does that mean? It's a picture. Oh, teckning! Teckning. På vår sista aktivitet idag kommer du ihåg partner vi såg tidigare, så han kommer att vara med övningspartner för detta norska skrift som de gav oss för att öva konversation. Hej! Jag heter Pia. Vad heter du? Jag heter Aljo. Och var kommer du från? Jag kommer från Oslo, Norges huvudstad. Och du? Ikaw nga try mo to. Gusto ko marinig tong mahaba. Jag kommer från Fra. Fra, ewan ko to eh. Kung anong pronunciation. Fra. Jag kommer från Manila, Filipinerna. Men familjen min är Norse. Ah. Norse. Hindi ko alam. Norse. Kasi sa amin, sa Sweden, yung RS. Ah, talaga? Ito, si Stefan, yung dialect nila, ang R ganito, Norse. Ah, iba naman. May dialect sila eh. So, kaya minsan iba-iba. Oh, try ko tong ano, YAL. Yay? Yay sa kanila? Yun ang ano ko. Yeah, yay. YAL 27 of Gamel. Shugihu. Ogdu. Yeah, 30. Ah, tama.
27 is Shugyu. Shugyu. Hindi ko alam. Yung 20 kasi nakalimutan ko eh. Shugi. Shugo. Pero pag pinronounce sa amin siya, sa amin sa Sweden, Shugo. But pag pinronounce sa amin siya, Shugi. Pero yung 30 nyo, 30. 30. Same. Ah, same. Same. Yobel do? Daya, yobel so. Hindi ko alam yung A na yun. Letter. Vomit din. Sa amin, letter eh. Letter eh. Kasi in English, ito, this is like the stretched A na eh. Ganon, eh. So, ewan ko lang sa Norwegian. So, so interesting. Bordo, alin, yan. Wala sa amin yung word na to. Sa amin, and some. Ang layo. Ito lang, alam na alam ko to. Yeah. Yeah, ganun sila. Maraming rin sa amin Sweden, ganun rin. Jag har to cocktail. Valik er du å gjøre på fritiden din? Jeg liker å svomme og lage mat, enn du? Jeg liker å... Nakalimutan ko tong A na to. Jeg liker å... Hør på musikk og se TV. Hva den favorittsangen din? Take on me of AHA. Yung kanta? Alam ko lang. Ah, balang alam. What a dancing queen. Sedan er det alt for aktiviteterna, og evenemanget sluttet i bara. Så jeg pratet i bara med slumpmassige nordmenn på evenemanget. Hallo allihopa, og vi er her med Max. Det er ditt navn, Max. Ja, jeg heter Max. Og hva heter du? Jeg heter Prins. Hvor lenge var du her i Filippinerne? Hvor lenge siden? 7 år. Du er ikke født her? Nei, jeg var født i Genève. Vet du hvem er Halland? Ja. Det var det for deg. Om du frågar meg hvem er den mest kjente norsk person, jeg skal si ja, det er Halland eller Magnus. Vet du hvem er Magnus? Ja, Magnus Carlsen. Ja, ja, og Halland. Ja. Du studerer her i Filippinerne også? Ja. Var skolan? Ah, British school. Ja. Så du pratar engelska där? Ja. Är det sant att norskarna de pratar riktigt bra på engelska? De pratar på engelska så fint där i Norge. De pratar bra på engelska. Ja. Varför? Jag använder engelska varje dag. Varje dag. I vardagsliv. Ledningen till att Max inte förstår mig är att det är så att det är helt olika på båda norska och svenska. Du pratar engelska i hem? Ja, ja, ja. Du snackar engelska och norsk hemma. It's not hard to talk. Ja. Okej. Detta bör också vara problem tidigare. Vara ord för to talk är olika. Det är därför vi kan inte förstå varandra. Ja. Så tack så mycket Max. Tack. När evenemanget var slut hörde jag noll bekänt. Om ni lyssnar på musiken där, unforgettable av Marcus och Martinus. De representerar den Sverige som är jättestolt över dem för att de representerar den bakan i Sverige. Festival och även om de är avslutare, de blockar jättestolt.